Hej hej allihopa och välkomna till ännu en video från Gör dig själv instruktioner. I dagens video så har vi lite av en 2-in-1. Dels ska jag visa er ännu en variant på en sån här presentpåse. Alltså ett sätt att leverera en present istället för att bara slå in den i presentpapper. Men jag ska också tillämpa den franska sömmen som jag lärde er i en video här på kanalen i veckan tidigare här. Så den franska sömmen är alltså egentligen inte nödvändig för just det här projektet, utan jag visar den bara för att ni ska se hur man använder den i praktiken. All right, till det här projektet så behöver vi det gamla vanliga. Tyger. Det beror på hur ni vill att eran tygpåse ska se ut, så det är helt valfritt egentligen. Ni kan också variera mellan, om ni har något som är väldigt tunt så kanske det kan vara trevligt att ha ett fodertyg. Eller om ni har någonting som är lite styvare, kanske en gammal gardin eller någonting i den stilen. Jag tänkte även passa på att dekorera med de här små prydnaderna som även de är från en tidigare video här i veckan. Sen har vi givetvis tygsax, någonting att mäta med, knappnålar, krita, matchande sytråd och så vidare. Så vi ska börja nu med att mäta ut hur mycket tyg vi behöver och det beror ju på presenten som vi ska slå in. Så i mitt fall så har vi den här lilla asken här. Det är det som är presenten, så jag kommer ta den och sen lägger jag den på tyget. Och sen tänker ni er, precis som ni gör när ni skulle slå in en present i papper, att ni liksom ser till att det går omlott, så att säga, på alla sidor. Lite grann i samma stil tänker vi här. Vi kanske vill ha lite extra speciellt på längden, och det är ju för att vi vill ha den här biten. Ni såg ju på påsen att det är som en liten dragsko upp till, eller ni går runt med en rosett. Så vi behöver ju liksom en liten extra bit som blir till överst där, så att säga. Så lite mer på längden med andra ord. Och så räknar vi såklart med sömsmån och så vidare. Sen är det helt enkelt bara att klippa ut tyg. Dubbelt tyg givetvis. Och mina mått kommer att vara 20x30 cm. Och här har vi nu mitt tyg. Och som jag sa i början så ska vi alltså göra den franska sömmen. Och det här innebär att vi inte ska lägga styckena med rätsida mot rätsida nu som vi brukar göra. Utan vi ska lägga dem med avigsida mot avigsida. Med andra ord, fula sidan ner. Så ni gör alltså helt tvärtom från vad vi brukar göra. Förutom det så gör vi precis som vanligt. Vi ska nåla och sen ska vi helt enkelt sy en söm runt omkring här. Och det här ska ju bli en påse så den ska ju vara öppen upp till så att säga. Så ni lämnar en av kortsidorna öppen så där ska vi inte sy någonting. Så ni syr alltså 3 sidor. Det enda ni ska tänka på nu är att ni ska sy så nära kanten som ni bara kan. Jätte nära. Så där. Nu ska vi klippa bort allt överflödigt tyg, så vi börjar med hörnen här. Och det är för att våra hörn ska bli snygga och spetsiga när vi sen vänder på den här. Och det inte ska bli knöligt eller fult. Det går nämligen inte att göra spetsiga hörn sen om vi har överflödigt tyg där. All right, nu ska vi vända ut och in på den här. Så nu känns det rätt igen. Vi ser nu inte sömmen, det ser precis ut som när vi är färdiga med ett vanligt projekt. Men nu har vi alltså avigsidan utåt. Och vi ska nu sy igen, och det är det här som är poängen med den franska sömmen. Vi ska nu sy in den här sömmen som vi precis gjorde. Innan vi gör det så ska vi då se till att de här hörnen är ordentligt utpetade. Så ta gärna hjälp av något spetsigt material för att göra det.
Sen ska vi stryka med strykjärn, pressa den här kanten så att sömmen är precis i mitten. Nu ska vi sy den riktiga sömmen, eller rättare sagt den franska sömmen. Så sy precis som att ni inte hade sytt en söm redan. Och det enda som är viktigt nu, det är att den här sömmen är bredare än den som är inuti här. Så den ska alltså dölja den sömmen vi gjorde tidigare, så den kommer ju hamna i den här tunneln som blir, eller man ska säga. Som vi säger att eran söm som nu är på andra sidan är 2 mm, så måste ni sy 5 mm. Förstår ni vad jag menar? Vi nålar för säkerhets skull. Och glöm inte att vi inte ska sy hela vägen runt, utan vi lämnar öppningen, kortsidan, öppen. Sådär, nu ska det se ut så här. Så som ni ser här så är det nu är det här insidan. Och vi har ju nu dolt den här fula kanten. Det är ingen ful kant, utan vi har istället en snygg foll här. Och det är det här då som kallas för fransk söm. Innan vi vänder på det här nu så ska vi dock klippa av det här upp till, och det här blir viktigt sen. Så den smalnar av lite upp till här. Och sen ska vi rulla ner den här kanten, och det ska vi göra 2 gånger. Så en gång och sen en gång till. Så här någonting. Se till så att det inte blir för tjockt eller någonting. Se till att ni blir ordentligt nöjda. Och sen kan ni fästa med knappnålar. Ni kan även stryka faktiskt om ni vill. Och sen ska vi folla här också. Om det är så att ni vill använda det här som en dragsko, för det kan ni göra. Se då till att ni lämnar hål så att ni kan sticka in snöre eller rep. Och att den är tillräckligt bred för att ni ska kunna göra det. Nu när vi är klara här så ser ni att den blir liksom lite snävare upp till. Och det har vi gjort med flit så att säga. Så det här är nu helt enkelt kanten upp till då. Sådär, nu är vi klara här med franska sömmen, och jag ska bara passa på att säga att det egentligen inte finns något speciellt syfte med att göra den här, annat än att det blir snyggt helt enkelt. Det syns inte från utsidan, men det kan också vara snyggt, speciellt om det liksom är en presentpåse, så kanske man vill att det ska vara snyggt även på insidan och inte trådar eller zigzagsöm eller fult på något vis. Så det blir väldigt, väldigt nätt och prydligt resultat. Nu kan vi vända rätt på den här. Och titta vilken clean, snygg påse vi har. Nu kan vi stoppa ner våran present där. Och nu ska vi då avsluta med att fästa någon typ av snöre runt omkring här. Så jag hade ju lämnat extra tyg upp till här för att jag skulle kunna göra det. Men som sagt, ni skulle också kunna göra en dragsko upp till och trä igenom snöre eller rep där. I mitt fall kommer jag bara att ha det här röda sidenbandet runt omkring, och jag ska dessutom hänga på en av de här prydnaderna som jag gjorde av filt här tidigare i veckan på kanalen. Så där, så ännu ett exempel alltså på presentpåse. Vi hade ju även den här origami-stilspåsen tidigare, och här har vi alltså en till variant. Tack så mycket för att ni tittade. Glöm inte att ge mig en tummen upp. Ni får gärna prenumerera på kanalen. Och jag hoppas att vi ses i nästa video. Borde bli någon gång nästa vecka.
Tack för idag och vi ses!